Jag tror det är så jävla jobb. Vad? Vad är viktigt? Varför är det så svårt? Det är gång på gång, bara för att du är så utnyttjad och idiotiskt dum i huvudet. Alltså det här är bloopers. Men vänta, du sa inte vad det hette. Då kallar mig för Kärnfäls. Klarfärdiga action. Klarfärdiga action. Like your vagina. Oh.